Välkomna tillbaka till Investerardagen. Vi har ytterligare ett fastighetsbolag som presenterar härnäst. Det är Trianon och vd Olof Andersson. Välkommen. Tack så mycket. Och, jag heter Olof Andersson och jag är vd i fastighetsbolaget Trianon. Och har varit så sedan 2006. Vi är ett lokalt fastighetsbolag. Vi äger, förvaltar, utvecklar och bygger fastigheter i Malmö med omnejd. Och vi ska genom ett engagemang och stark kundfokus verkar för en hållbar stadsutveckling. Och vi har sedan 2017 när vi noterat på First North Premium-listan och vi håller på att med nästa resa här nu och ta bolaget till Midcap. Vi verkar i Malmö, staden vi verkar i, som är en del av Öresundsregionen. Vi är 4 miljoner invånare och är i den storstadsregionen i Norden som växer snabbast. Vi har en väldigt god infrastruktur. Vi har bro till Köpenhamn, vi har Citytunneln och vi är 334 000 invånare och har vuxit 33 år i rad. Nästan halva befolkningen är under 35 år, så vi är en väldigt ung stad. Och i Malmö finns 182 av 189 nationaliteter som totalt finns i världen. Så vi är en global stad. Och vi är en universitetsstad med hög utbildningsnivå. Och vi har fortsatt bostadsbrist i Malmö. Vi har 80 000 människor som står i kö på Boplats Syd för att få en lägenhet. Och Malmö planerar för att bli en 500 000 stad 2047. Men vi har också utmaningar i Malmö. Vi har väldigt hög arbetslöshet, nästan dubbelt så hög som riksgenomsnittet. Och vi har låga inkomster. Vi har bara 85% av medelinkomsten i landet har vi i Malmö. Allt detta måste vi som fastighetsbolag förhålla oss till. Vi måste förhålla oss till det när vi renoverar våra lägenheter, att vi måste göra det rimliga hyror, när vi nyproducerar lägenheter och när vi hyr ut våra lokaler. Här har ni en bild på Malmökartan. Och de blåa prickarna här är bostadsfastigheter, de gröna är samhällsfastigheter, gula är handel och ljusblå är kontor. Och 75% av vårt fastighetsvärde det är bostäder och samhällsfastigheter. 20% handel och 5% kontor. Vi har totalt fastighetsvärde på 9,4 miljarder och 3900 lägenheter och en yta på över 400 000 kvadratmeter. Och vi har under 2020 har vi färdigställt 144 nyproducerade lägenheter och vi ska under de närmaste 12 månaderna byggstarta 700 nya lägenheter. Och ni ser på kartan här att vi har även en pil till Arlöv. Vi har etablerat oss där med en fastighet och fått en markanvisning också. Vi är på väg till Svedala och vi har förvärvat i Skurup. Och Malmö är en väldigt kompakt stad. Vi har inga förorter. Det tar ungefär 15 minuter att ta sig från Oxie till Limhamn. Så allting går väldigt snabbt. Det tar 7 minuter att ta sig från Rosgård in till centrala Malmö. Så det är en väldigt kompakt stad. Viktiga händelser om vi går in på vår Q3. Vi gjorde en emission på 1 miljon aktier. Och som vi kunde sätta på börskurs, 115 kronor, som tillförde bolaget 115 miljoner kronor. Vi tecknade ett avtal med Lernacken Fastigheter där vi sålde silosarna på Limhamn för 75 miljoner kronor som ska bli BRF. Och vi äger kvar 50% i det projektet. Vi utnyttjade hela ramen på vår hållbara hybridobligation. Nu har vi utnyttjat 500 miljoner. Vi utnyttjar 100 miljoner till under det här kvartalet. Och sen har vi gjort avtal om en solcellspark för att öka vår andel med förnybar energi. Och vi hade en fortsatt positiv uthyrning. Vi hyrde ut för 2,6 miljoner i kvartalet. Och hittills i år har vi hyrt ut för över 7 miljoner kronor. Och sen hade vi värdeförändringar på vårt bestånd på totalt 217 miljoner. En väldigt stark marknad för bostadsfastigheter i Malmö. Så vi har haft en yieldförskjutning med 10 punkter. Och sen är det vår projektutveckling som har skapat värde och investeringar i vårt befintliga bestånd. Lite siffror. 142 miljoner i hyresintäkter under kvartalet. Det är en ökning med 21%.
Driftnettot 102 miljoner, ökning med 27%. Och vi gjorde ett förvaltningsresultat på 68 miljoner kronor. Det är en ökning med 26%. Och totalt per aktie gjorde vi ett resultat på 5,93. Så att vi lägger ett väldigt bra kvartal, lämnar ett väldigt bra kvartal bakom oss och är väldigt nöjda med resultatet. Balansräkningen, fastighetsvärde nästan 9,4 miljarder. Och ett långsiktigt substansvärde på nästan 3,6 miljarder. Och per aktie motsvarar 95,60. En belåningsgrad 55,4 och en soliditet på 34,8. Den finansiella ställningen, vi har en kapitalbindning på 0,8 år, den är väldigt kort. Vi har en räntebindning på 3,1 år och en snittränta på 2,2%. Vi la ett bud i somras på vår utstående obligation som förfaller på 350 miljoner här i februari månad. Och vi fick in en väldigt liten andel av den, men vi har bankfinansiering så att vi kan lösa den här nu i februari månad. Och då kommer vi få ner snitträntan till med cirka 20 punkter och vi kommer också förlänga vår kapitalbindning. Våra finansiella mål. Vi ska öka vårt förvaltningsresultat med 12% per år. Och i fjol ökar vi med 36%. Och i Q3 här med 26%. Vi ska avkasta det egna kapitalet med 12%. Där avkastar vi 13% i fjol. Och i Q3 29%. Belåningsgraden ska vara högst 60%. Där ligger vi 55% och ligger kvar på 55%. Trots att vi har gjort förvärv på 1 miljard kronor under det här året. Räntetäckningsgraden ska vara 1,5 gånger. Den låg på 2,6 efter 2019. Och den ligger på 3 gånger nu efter Q3. Sen har vi ett mål och det är att vår andel bostäder och samhällsfastigheter ska uppgå till 80%. Och där ligger vi på 75% trots väldigt fokus på förvärv av bostäder här under det här året. Så en av våra fastigheter vi förvärvade blev definierad som en handelsfastighet för en stor livsmedelsbutik i bottenplanet och bostäder ovanpå. Så att vi har i stort sett bara förvärvat bostadsfastigheter och en handelsfastighet under det här året. Vår intjäningsförmåga. Vi har ett hyresvärde på 644 miljoner. Och rabatter och vakanser på 34. Och som ni ser här så 30 september 2019 så hade vi 37 miljoner i rabatter och vakanser och det har minskat med 3 miljoner. Men under det här året har vi också förvärvat fastigheter med vakanser på 7-8 miljoner. Så vi har haft en väldigt positiv nettouthyrning. Men det är väldigt fokus på uthyrningen i bolaget. För de här 34 miljoner kronor de ska vi ha ner på sista raden så fort som möjligt. Och vi har en intjäningsförmåga per aktie på förvaltningsresultatnivå på 6,23. Och om vi hyr ut alltihopa så kommer vi upp i 7,14. Vårt hållbarhetsarbete. Vi går ut en hållbar hybridobligation i början på 2019 med en ram på 500 miljoner. Som vi har kopplat, hela ramverket är kopplat till det arbetet vi gör ute i våra områden. Vi jobbar med jobbskapande åtgärder för våra hyresgäster. Vi jobbar med barn och unga. Vi jobbar med trygga miljöer och vi energieffektiviserar och vi satsar på förnybar energi i form av solceller. Och allt det här är då kopplat till 5 stycken av FNs globala mål. Våra segment, bostadssegmentet. Då har vi ett fastighetsvärde på lite över 6 miljarder. De är värderade till en avkastning på 4,3% och vi har 3900 lägenheter. 13% av våra lägenheter är nyproducerade. 22% är renoverade och 65% är orenoverade. Och här har vi en stor potential i bolaget. För när vi renoverar med rimliga hyror. Det är väldigt noga. En trerumslägenhet som orenoverat ligger på 7000 kommer upp i mellan 8 och 5 och 8 och 8 när den är totalrenoverad.
Och vi investerar ungefär 300 000 i våra lägenheter i snitt. Och det ger ett värde sen efteråt på ungefär 500 000. Och där har vi då 2500 lägenheter kvar att renovera. Och vi planerar för att renovera 200 lägenheter om året här framöver. Våra handelsfastigheter. Och här skiljer vi ju på handel och handel. Våra handelsfastigheter är i stort sett enbart bostadsnära handel. De värderade till 1 miljard 860 och en avkastning på 5,5%. Och här har vi lite vakanser. Vi har handel på Limhamn som är fullt uthyrd. På Rosengård, bostadsnära handel, är fullt uthyrt. Och sen har vi entré där vi har lite kvar att arbeta med. Och det är där vi har vakanserna. Men även där satsar vi på bostadsnära handel och samhällsservice och upplevelseaktiviteter. Och totalt av vår handel är 50% bostadsnära handel. Det är livsmedel, det är systembolag, det är apotek och 20% är samhällsservice och 30% upplevelseaktiviteter, restauranger, gym och så vidare. Och våra största hyresgäster ser ni här, det är Axfood, Coop och Ica och apoteket och Sats. Så vi känner oss väldigt trygga med den handeln vi har i vårt bestånd. Och den ska vi utveckla vidare. Våra samhällsfastigheter värderade till 870 miljoner och en avkastning på 4,8%. Och här är ju de största hyresgästerna Malmö stad, Region Skåne och Migrationsverket. Och i det här segmentet vill vi fortsätta öka. Kontor har vi ett antal fina paradfastigheter vid centralstationen i Malmö. Vi köper inte mer kontor om inte det är konverterbart till bostäder. Men vi äger och förvaltar och sköter de här husen som är nästan fullt uthyrda. Vi har en liten vakans här och det beror på att ett av våra hus håller vi på att bygga om till bostäder. Som ska bli en bostadsrättsförening så vi kommer att sälja det. Våra förvärv. Förvärvat för 1 miljard i år. I Malmö, på Limhamn, i Skurup och i Burlöv. Vi köpte 300 lägenheter i Skurup av allmännyttan. Vi har förvärvat på Limhamn bostäder. Och i centrala Malmö har vi förvärvat bostäder. Och i Burlöv har vi köpt en fastighet men även fått en markanvisning precis vid stationen. Och det är 600 lägenheter vi har förvärvat under det här året. Och vi utvärderar allt som blir till salu i Malmö med omnejd. Nyproduktion. Vi äger Rosengård centrum. Här planerar vi för förtätning på 100 000 kvadratmeter BTA. Och första delen av den detaljplanen kommer att bli klar under nästa år. Och det är ungefär 18 000 kvadratmeter. Och sen inom befintlig detaljplan har vi redan beslutat på att vi ska bygga ett nytt bibliotek. Nytt bibliotek till Rosengårdsborna. Vi har dem där idag. Men på mindre yta och det är ett av de bibliotek i Malmö som är mest välbesökta. Och det är andra gången vi får förtroendet av Malmö stad att bygga ett bibliotek. Vi har byggt på Limhamn innan så vi är väldigt stolta över det att få denna möjligheten igen. Och det beräknas byggstartas under nästa år. Och de här 100 000 kvadratmeterna byggrätter, framtida byggrätter på Rosengård, det finns inga värde upptagna i vår balansräkning på det. Så det är en väldigt stor möjlighet för bolaget framöver att skapa värden. Och sen i Malmö ska vi byggstarta 540 lägenheter. I Hylje, Sorgenfri och Segerpark. I Hylje ska vi bygga ungdomsbostäder för ungdomar upp till 29 år. Och det är beräknat byggstart för under nästa år för alla dessa lägenheterna. Sen bygger vi om ett av husen på entré till kontor och samhällsservice. Kommer påbörjas under 2021 och vi håller på att förhandla med hyresgäster. Och detta huset kommer i stort sett bli en samhällsfastighet när det här är klart. Och det är det ena huset på entré. Och sen har vi kvarteret Hanna i Arlöv som vi fick en markanvisning på. Precis vid stationen som ska byggas. Och här kommer ett tåg var tionde minut. Tar 5 minuter in till centrala Malmö och 7 minuter in till centrala Lund. Och här blir ungefär 150 lägenheter och räknad byggstart augusti 2021.
Och vi har ett projekt på Limhamn där vi sålt 50%. Det kommer att bli BRF-projekt med en lokal bostadsrättsutvecklare som kommer att sköta det här. Och vi äger 50% i det här. Och det är ett av de bästa lägena på Limhamn. Och vi har fått planbesked nu på att vi ska få göra en ny detaljplan så att vi kan få riva silosarna och bygga upp det här projektet igen. Och sen är det fullt fokus framåt. Det är en bild på bron. Och den ska på intet sätt illustrera att vi är på väg till Köpenhamn. Utan det är så, den ska snarare illustrera den fortsatta resan. Och vår strategi ligger fast. Vi fortsätter att jobba med vår uthyrning. Vi ska ner de här 34 miljonerna som vi har i intjäningsförmågan som vakanser. De ska ner på sista raden. Vi utvärderar alla förvärv i Malmö med omnejd. Och vi fokuserar på nyproduktion. Vi får bättre avkastning på att producera nya lägenheter. Vi får ungefär 5% direktavkastning och får en värdering efteråt på, så vi får en investeringsvinst på 15-20%. Så det är mycket fokus på nyproduktion. Och det ska ske med investeringsstödet så vi kan hålla rimliga hyror. Och så är det värdeskapande investeringar i vårt befintliga bestånd. Vi renoverar lägenheter och skapar värden. Så vi fortsätter på den inslagna vägen och känner oss rätt så komfortabla med att vi ska kunna leverera på våra finansiella mål med god marginal. Tack. Tack Olof. Spännande presentation, spännande bolag som är jättestarkt här nere i vår hemmaregion också såklart. Du säger att er hemmamarknad är Malmö med omnejd. Det låter lite flytande. Du säger att ni har kommit in i kommuner som Skurup och Svedala och ni är i Arlöv och Burlöv. Hur långt ifrån Malmö kan ni tänka er att gå? För att fortfarande vara inom definitionen Malmö med omnejd. Ja, vi har inte satt någon exakt gräns. Nu har vi etablerat oss i Burlöv och Skurup och Svedala. Och det ligger längs, där ska vara järnväg och det ska väl högst ta 20 minuter till Malmö. Så att, det gäller också att skapa ett kontaktnät och etablera sig på orten. Så vi kan inte ta för många kommuner samtidigt. Men även om det finns järnväg och annat så är inte Danmark ett alternativ, förstår vi med all tydlighet. Nej. Den här hybridobligationen som ni emitterat är ett spännande finansieringsinstrument för er. 500 miljoner har ni utestående nu. Är det ett instrument som ni kan fortsätta att tänka er att emittera för att finansiera renoveringsprogram och annat? Ja, vi bokar ju hybriden som eget kapital. Och just nu har vi 500 miljoner och det är klart att vi kan tänka oss att göra ytterligare emissioner på hybridkapital, ja. Mm. En rätt så viktig princip för er, märker vi tydligt, är att era renoveringar ska vara rimliga med Malmö mått mätt. Ni vill att hyresgästerna som bor i lägenheterna ska kunna bo kvar efteråt också. Ni låter ändå som att ni kan få en ganska god ekonomi i en ganska modest renoveringsräknesnurra där ni går från en helt okej hyra till en fortfarande ganska okej hyra men ändå har ekonomi i det. Kan du berätta lite mer om det, hur ni tänker just ur ett Malmö-perspektiv? Ja, men som jag inledde här med att Malmö, att vi har låga inkomster i Malmö, då måste vi som fastighetsbolag förhålla oss till. Och det är klart att det är en långsiktighet i det här. För att vi får långsiktiga hyresgäster om vi har rimliga hyror. Och vi ser det så tydligt att går hyrorna över 10 000 kronor i månaden så ökar omflyttningsfrekvensen. Ni har en ambition om att flytta till huvudlistan på Nasdaq och vad jag förstår så är den processen igång. Har ni någon tidsbedömning på hur lång tid den processen kan ta när ni kan vara i mål där? Nej, vi har inte gett någon exakt dag för det, men vi har ju tidigare kommunicerat att det ska ske i år. Det är inte så många dagar kvar i år. Nej. Stort tack Olof. Tack. Jättespännande. Fin presentation. Tack. Nu håller vi för lunch och vi är tillbaka igen klockan 13:15 då nästa bolag är Lammhults Design Group. Välkomna då.